Hallå där och mycket varmt välkomna ska ni vara till Marcus Show. Ett kort inslag där jag, den folkkära Marcus Oskarsson, på ett underhållande och objektivt sätt berättar om det politiska läget i världen. Ja, precis. Så vi sätter igång direkt. Under långfredagen visade statstelevisionen Håkan Hellströms konsert från förra turnén. Och då börjar skämten hagla om att det inte var någon slump att det visade samma dag som man ska lida för Jesu död och så vidare och så vidare. Ha ha ha. Håkan Hellström har segregerat Sverige i två olika läger, precis som i dokusåpan Robinson innan det fick sämre kvalitet än en krogtoalett. Så vad svarar då det typiska Håkan Hellström-fanet om du säger att han inte kan sjunga? Vi skickar ut ett antal utsända som ställde sig utanför H&M och frågade tjejer i åldern 16-25 med Converse-skor vad de tyckte. Undersökningen är därmed statistiskt säkerställd. Det blev många utslagna tänder, men vi kom fram till följande. Hota med dödligt våld, där behöver vi inte gå in på detaljer. Skyller världsproblemen på Ticknet? De kan säga någonting i stil med: om inte Ticknet hade förstört mitt liv hade jag varit på alla Håkan-konserter och du är ful och ensam, så fuck you. Hur många gånger har du sålt ut Ullevi är det tredje alternativet. Huruvida Håkan Hellström faktiskt kan sjunga, det kommer vi nog aldrig få veta. Det enda vi kan säga säkert är att den sällsynta pungmesen häckar under sammerbörstveckorna också. Det var allt för Marcus Show den här gången. Tack så mycket och på återseende. Ja, precis.